Tjenare och välkomna till Kungälvs akvarium. Vi kör en liten snabb rundtur så vi blir lite varma i kläderna. Vi utfångade rödhalscykliden, 20-25 stycken, mellan 8 och 10 cm. Riktigt fina. Malawi, Mangano, Rotus, Toloffi, Ora Grishaki. Salvini. Lite hackbarbel, lite långfin. Nu får vi ett bra gäng med Corridoras, Stabai. Räker i alla dess möjliga färger och former, jag får säga. Rosentetra. L168. Bra gäng. Riktigt fin mål faktiskt. Eldbukar. Rött metall. Här har vi utfångade L200A. 15 cm ungefär. En redig gäng. De är fina. Dantumskalorer. Lite diverse gurami. Så lite fantomtetrar. Grabba, ekoriet orange, lite slöjskärta, rörsvart, röker, svart teleskop, lite assistersmala, citron, peptomus, sjukplatsassisters, lite guppimix. Här uppe har vi lite skalorer. Lite kaj. Trevlig en. Lite elektrisk blåa kara. Lite zebrafiska. Här nere har vi 066. En rekrupp. Det är den 10 stycken jag har gått. Corridoras, Splendens. Här har vi Melini. Det är väl lite Black Ghost som simmar runt det. Här nere har vi Corridoras Matei. Black Molly. Lite Plati. Blårök, svedfärgade koj, tanke. Lite mer plåtig i diverse färger. Malawi mix kallar vi det för. Lite allt möjligt. Lite hopplock hemifrån. Men det är bra. Glasmålar. Väldigt lätta att filma. Väldigt färgstarka. Tigerbarber. Citrontretare. Zebrafisken. Nyckelhålscyklid. Johnny Långfilm. Galarer, svarta, silverdollar, L200, dryg decimeter, en bra gäng.
Nere har vi lite eldstjärta och jäkla massa banjoadar som man aldrig ser. Väldigt rolig fisk. Regnbågshajar. Corridoras, black, venezuela. Fjärilscyklider. Electric blue. Blue ballong. Gold. Lite vanliga fjärilscyklider. Electric blue. Och så har vi ett gäng med L471. Riktigt fina. Här har vi Göppe Platinum och L128. Faktiskt de boter. Lite Göppe Göl. Kylodontis Petricola. Lite paletter. Superred. Svarta neonteter. L201. L20. Grattis öknarna. Här borta har vi L471. Fast med lite annan täckning. Lite gulare täckning på. Också jäkligt fint. 162 år. Histogramma, Cryptodides, Double Red. Det ligger några L168 där i också. Här har vi Indianprati, Guldancistrus. Lite L199. Göppe Rednose. Oj. Här har vi Blå Jack Dempsey. Kuliol. Och så har vi någon Panak. Sitter den där. 191. Ska vara några mer någonstans. Där har vi ett bra gäng. En lite diskålar. Skalarer. Lite större storlek. Diskusar. 30-40 stycken, den är 15 cm. Lite kamphanar. Lite Malawi, Tanganyika, Victoria. Här har vi lite sand. Bakgrått, olika färger. Om man vill ha det, eller så har man vanlig sand eller vanlig vit. Vattenpreparat, mediciner, vattentester. Filter, lite rengörings, termometer, skraper, hovar, lite foder. Här har vi ändå mer. Foder, gärna dess former. Jotter, dekorationer, lite sånt skoj. Växtskåret, halvfullt. Men det kommer att fyllas på nästa vecka. Så det blir bra. Lite olika sten. Olika valörer. Lite rötter. Olika storlekar. Levande foder. Vita mygg, röda mygg, blackworms och diverse fryst. Så det är nog en bra början på det här, eller vad? Så hoppas vi träffas i helgen. Då kör vi på det.